Konstnärerna Andy Holden och Danka Jaworska ställer ut tillsammans för första gången på Galleri Bergman i Karlstad. De ställer ofta ut tillsammans, Danka med sina målningar i akryl och Andy med sina skulpturer i brons och rostfritt. Danka Jaworska är född i Polen men bor och arbetar numera i Stockholm. Och Andy Holden är född i London men bor och arbetar i Västerås. Det här är Danka. Och Danka är jättesöt. Och trevlig på alla sätt. Och vi är syskon. Tro en del. Vi brukar ljuga och säga att vi är syskon. Och det är påfallande många som går på det. Men vi är inte syskon. Min bror. Det är min dotter. Som jag kan räkna med honom i alla väder. Så det är som en riktig bror. Och jag har ingen bror. Så då blev det Andy, syskon, som ställer ut tillsammans. Danka, hon målar. Och han skulpterar. Och jag bankar och slår. Men annars är vi väldigt lika. Det hon målar och det jag slår är väldigt lika. Hur började du med skulpturer då? Varför blev det det? Jag målade och var grafiker och det var så jävla intellektuellt. Bilder, det ska ramas och det ska förklaras. Och skulptur, det är bara banka och slå. Passar mig mycket bättre. Och målningen, den har du haft med dig ända sedan du var liten, eller? Ja, jag började faktiskt när jag var liten. Därför jag började på konstgymnasium när jag var 14. Så det pågår sedan dess. Så det betyder att jag målat i många, många år. Det är självklart. Använder du olja eller? Nej, jag målar faktiskt i akryl. Akryl, jag blev förmålade jag med oljefärg, men jag blev så förgiftad, så förvirrad av det, så jag slutade. Och nu är det bara vattenbaserat som gäller, tyvärr. Men kanske det är inte så stor skillnad mellan det ena och det andra. Och när jag målar, jag är så jävla dum, så jag har köpt en balsamterpentin som inte luktar. Och då trodde inte jag den var någon farlig. Det luktar. Det är bara att man blir av med den goda lukten, men man blir dum i huvudet ändå. Ja, det är sant. Ja. Det finns också terpentin med apelsinlukt. Bra. Och det är nog värre. Bra. Bra. Där får man nästan njuta av apelsindoften. Men man blir lika mycket förgiftad av det. Så. Och så åker vi runt och så ställer vi ut ihop. Och så har vi roligt. Vi har ställt ihop rätt mycket. Ja. Är det första gången i Karlstad? Tillsammans, ja. Jag har ställt här förut redan. Men tillsammans är förstås. Jag har ställt ut på här omkring. Vad är sliperiet? Det ligger ju här. Mot i grus. Ja, det har jag. Men inte i Karlstad. Så det är första gången. Vad säger publiken till er? Jag såg att ni har stått och pratat med många här utav besökarna. Ja, de tycker det är så jävla dåligt. Alltså. Men publiken är fantastisk istället, jag måste säga. Konsten spelar ingen roll. Men underbar folk här i Karlstad. Och vi är tacksamma. Jag tänkte fredag, det regnar. De stannar hemma. Nej, tvärtom. Det är fullt med folk. Fantastiskt. De hinner hem till fotbollen ändå. Vad sa du? De hinner hem till fotbollsmatchen ändå. Ja. Vi med. Fotbollen, det är en rund boll. Ja, det är runda boll. Ja. Men man kommer så här, det är så mycket folk, så man vet ju inte vad folk tycker. Men givetvis, vi är ju liksom
skitbra. Så det är klart att de tycker om det. Du är ju jättebra. Vi har ju en utställning ihop på ett annat ställe också. Vi är ju skitbra. Ja, nu börjar de spela här. Tack så mycket. Tack. Välkommen. You know people, I went down to the local coffee store. Menu went from the ceiling all the way down to the floor. Cappuccino latte, the waiter said. I said, give me a small cup of coffee, let me get the fucking hell out.